Jag heter Johan Falk. Jag tänkte berätta lite grann vad exponenter och potenser handlar om. Det här är en video för matte 1B. Från början gjord för Nacka gymnasium i sommarskola här. Man kan då träffa på uttryck som ser ut ungefär så här. Nu ska vi se 10 upphöjt med 3 eller 2 upphöjt med 4 eller något sånt där. Det här är ett snabbt sätt eller ett kompakt sätt att skriva i det här fallet 10 gånger 10 gånger 10. Multiplicera med sig själv, 10 med sig själv 3 gånger. Och ett enklare sätt att skriva, eller snabbare sätt att skriva, 10 upphöjt med 3. Och på samma sätt, 2 upphöjt med 4 betyder 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Så vi har 4 stycken 2-or här. 4 2-or. Kan man skriva det som 2 upphöjt med 4. Det här är ett skrivsätt helt enkelt. Man kan kalla den här upphöjt med grejen för ett räknesätt. Inte helt orimligt att kalla det för det. Och jag ska visa ett par saker. Den här lilla siffran här uppe brukar man kalla för en exponent. Ska vi se. Exponent. Och siffran här nere brukar man kalla för en bas. Om jag har bas 2 och exponent 4 så betyder 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Vi tar den basen gånger sig själv 4 gånger. Det här kan man också kalla för en 2-potens när man har någonting. 2 upphöjt med någonting. I alla fall tar vi en 10-potens istället för att ha 10 upphöjt med någonting. På det sättet. Rätt så ofta när man har siffror på det här viset kan man bara skriva ut det. 2 upphöjt med 4, det blir alltså 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Vad är det då? 2 gånger 2 det är 4. Och sen har vi 4 till här för det är 2 gånger 2. Så 4 gånger 4 är lika med 16 om vi skulle vilja skriva ut det. Och rätt ofta så är det lättare bara att skriva 16. Ibland är det fiffigt att ha 2 upphöjt med 4, men ofta kan man lika gärna skriva 16. Och här har vi 10 upphöjt med 3, 10 gånger 10 gånger 10 blir 1000. Men ibland så har man variabler med. Så man inte vet vad man har för bas här. Då kan vi se till exempel x upphöjt med 4. X upphöjt med, varför inte 4? Och då vet vi inte riktigt vad det här x är. Så vi kan inte säga att det här är till exempel 16. Om x vore 2 så blir det 16. Men om x är 3 så blir det någonting helt annat. Så då behåller man, eller är det vettigt att behålla det här skrivet som en exponent eller som en potens. X upphöjt med 4. Med basen x och exponenten 4 så är det här någon form av potens då. Och det här ska man tolka som x gånger x gånger x gånger x. Precis som med siffror här liksom. Men vi vet inte vad x är för något. Så, nästan klart. Jag ska säga en sak till. Rätt ofta så ser man uttryck som ser ut kanske så här. 3x4. 3x upphöjt med 4 eller någonting sånt. Ska vi se, kanske ska jag göra om det här. Skriver här bort istället. Om vi har 3x4. Och sen så säger vi att x är lika med 2. Oops. Nu får jag hela pappret här. X är lika med 2. Så ska vi räkna ut vad det här blir. Då kan man fråga sig hur vi ska göra det. Vi kan antingen säga att vi tar 3 gånger 2. Det blir 6. Och sen tar vi 6 upphöjt med 4. 6 gånger 6 gånger 6 gånger 6. Eller så tar vi 2 upphöjt med 4. 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Och sen tar det gånger 3. Och det kommer bli olika saker. Och då är det ganska viktigt vilken man tar först. Och den regeln man har då, om man gör såna här grejer, att potenser går före multiplikation. Potenser före multiplikation. Det här kan vara lite lurigt, för multiplikation är kanske det man har lärt sig börja med. Gånger och delat med går före plus och minus. Men potenser går före multiplikation till och med. Och delat med också. Det är likation. Så det vi har här är då, ska vi se, 3 gånger 2 upphöjt med 4. Och det ska vi tolka som
3 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Fyra stycken tvåor här, för vi har exponent 4. Och vad har vi då? Det här blev 16. Det är 16. 16 gånger 3. 16 gånger 2, det är 32. 16 till på det blir 48 om vi skulle vilja räkna ut det. Ja, där är vi nästan klara. Du får en liten hint till. Eller en grej som är bra att veta. Om man hanterar såna här uttryck som x upphöjt med 4, så står det ibland bara x rakt av. Och sen så vet man inte hur man kan hantera det som en exponent eller som en potens. Men det här är faktiskt samma sak som x upphöjt med 1. Och det kan vara fiffigt att komma ihåg ibland. För här, x upphöjt med 1 betyder att vi tar x gånger sig självt en gång bara. Och då har vi bara ett x. Hade vi haft x upphöjt med 2 så hade det varit x gånger x här ju. Men det är bara x upphöjt med 1 och då ska det vara 1x här. Ja, det är exponenter och potenser väldigt sammanfattat introduktion. Vi ska kolla på lite olika räkneregler för exponenter som gör att man kan hantera dem här ganska snabbt och smidigt. Och det är egentligen därför som exponenter och potenser är användbara från början. Då så, vi ses i nästa video. Hej!